Okej, den här filmen vänder sig till dig som ska vara med som distanstalare under det digitala museimötet nu på måndag och tisdag. Och för att göra saker och ting lite enklare så tänkte jag, hej, jag gör en film för att, vad heter det, lite do's and don'ts och tips och tricks för att göra det lättare och med förhoppningen att framförallt för dig som presentatör, att liksom hur kan jag göra det här? Liksom, vad kan jag göra för att göra det liksom bättre så folk faktiskt lyssnar mer på vad jag säger? Så jag tänkte att jag skulle börja med det uppenbara. Det här är väldigt ofta vad vi hamnar i när vi börjar. Och just det här att man sitter ner, man hänger lite grann över datorn sådär. Så om du kan, absolut bästa grejen är att ta, om du har ett höj- och sänkbart bord, ställ dig upp. Så vi ska bara hissa upp den här. Och nu får ni ursäkta, det skakar lite grann, men it's ett pris man får betala för pedagogik. Så idealet är om kameralinsen är i ögonhöjd och sen vinklar man ner skärmen och så tänker man lite grann på det här headroomet ovanför. Jag är inte så rädd för det här med att klippa mitt huvud, alltså så länge jag faller ögonen vill, utan det är mer sådär, vad man tycker, jag tycker det här är ganska coolt för jag kommer närmare liksom. Och så har jag fortfarande lite utrymme att gestikulera och kroppsspråk. Nästa grej är ju liksom ljuset. Som du säger, bilden är lite brusig, det är mörkt. Nu kommer allt ljus i det här rummet ovanför eller bakom mig. Och det blir liksom en motljusbild. Så att jag blir ju liksom grumlig och blå eller röd i ansiktet. Så för att ändra på det lättaste jag kan göra, det är liksom så här, vart finns det ett naturligt ljusinslag? Så om jag bara flyttar kameran, eller i det här fallet då datorn och hela ståbordet, till fönstret. Så alltså det blir, det är fortfarande inte superbäst, men det är bättre. Ni ser, jag blev mindre svart i ögonen och det är egentligen, jag har ett litet källarfönster här som slår in i ansiktet på mig och lättar upp bilden och gör det lättare för den här väldigt lilla kameran som sitter i datorn. Kan man, och jag kan, så den andra grejen jag vill poängtera, det är ju också där, vad händer bakom mig i bild? Det är i alla fall, ja, men jag gillar ju den här studiosetupen, det är min studio, så jag, you get it. Men jag har lampor, så låt mig bara tända dem. Ser ni direkt vilken skillnad det blir? Samma kamera, samma ställe, två lampor som lyser på mig åt det här hållet. Och direkt så blir bilden klarare, färgerna blir bättre i ansiktet, jag ser inte lika rödflammig ut. Och det blir mer naturliga hudtoner och man ser piggare ut. Liksom. Det är inga på, liksom påsarna och ögonen blir lite mindre. Så om det finns ett ljusinslag som du kan använda, om det är ett naturligt fönster eller om du kan ställa upp lite lampor som det kommer från sidan, så gör det betydligt lättare för kameran och man ser piggare ut. Tredje grejen är, nu tar jag upp ljudet på mitt Bluetooth-headset. Det tycker jag är egentligen smidigt för att jag blir trådlös, jag har bra medhörning så jag hör Zoom-mötet. Och micken är väldigt nära. Men bara för exemplets skull så ska vi se om det här funkar. Så nu hoppas jag att jag kan ta upp ljudet från den interna micken och att ni får höra skillnaden mellan Bluetooth-headsetet och den interna micken. Och att det är en ganska märkbar skillnad. Alltså det blir direkt mer rum och mer burkar. Och det är ju det för att nu är jag ju ändå liksom en armlängds avstånd bort från mikrofonen. Medan om jag hoppar tillbaka till headsetet så är jag ju liksom så här, då pratar vi liksom decimetriskt, eller liksom, ja men det är 1,5 decimeter istället för 6 decimeter. Och det är ganska stor skillnad för en ljudupptagning. Så att har du ett headset, ett Bluetooth-headset som funkar och är enkelt för, som är kompatibelt med din dator och Zoom, använd det. I värsta fall, eller inte i värsta fall, men i andra fall så ett vanligt trådheadset, alltså ett vanligt mobilheadset brukar du kunna koppla in till din dator. Det är ju en stor skillnad och just att kunna minska ner avståndet och framförallt blir det behagligare för den som lyssnar att lyssna på dig. Andra är också det här, vad händer bakom? Alltså igen, jag sa det förut, men liksom så här, välj gärna en plats som är med bra akustik, mycket, alltså, mycket textilier eller mycket brutna ytor som absorberar ljud. Undvik hårda ytor, alltså mycket glas, mycket liksom så här, du vet, lättstädat. Det är bra, dåligt för ljudet. Sen också ljusinslaget. Och sista grejen jag vill nämna är det här med share screen. Så ni har ju knappen här nere i Zoom. Men innan vi klickar på den
Så då ska vi plocka upp presentationen. Så här har jag min presentation. Den ligger redo. Jag hoppar tillbaka till Zoom. Jag klickar Share Screen. Får upp det hela fönstret. Desto bättre valt. Och Share. Och nu kan jag ju då liksom kicka igång min presentation. Så här ser det ju också ut då för en tittare när vi kör webinar. De kan faktiskt styra det här videofönstret och välja, vill jag ha stort litet, vart ska det ligga? Så det behöver inte du oroa dig för. Det löser din tittare själv. Och du kör ju din presentation som vanligt. Och klickar dig fram genom presentationen. Och när du är klar så tar du helt enkelt och klickar Stop Share. Och jag hoppar över och då är jag tillbaka i stor bild och fyller hela fönstret. Och då kan ju moderatorn komma in och bara, ja, vad intressant. Och så ställer de sina frågor och så diskuterar ni och då kommer Zoom inte att svänga av sig själv. Så med det, lycka till veckan och hoppas att det här underlättar lite grann för dig. Så, peace out.